Ja, då säger vi välkommen till eftermiddagen här från Stora scen. Klockan är nu 14.30 och jag har den stora glädjen att välkomna fram på scen David Holmgren och inte minst Lina Ankargren här på scenen. Lina hade ju fallit bort ifrån filmen av någon outgrundlig anledning, men de är här bägge två. Vad kul att ni är här. Tack. Kul att vi får en dynamic duo här på scen idag. Fantastiskt. Ja. Hur är det med er? Bra. Mycket bra. Ja, vad har ni för känsla här för Elmia Subcontractor? Har ni varit här förut och kollat? Jag har faktiskt inte varit här förut och kollat. Så jag ser fram emot en intressant eftermiddag. Jag är jättenyfiken och tror att vi har många underleverantörer till Scania här ute. Det kan du räkna med. Eftermiddag. Ja, vad kul att ni är här. Scenen är eran. Varsågoda. Tusen tack. Tackar. Och jättekul att vara här på Elmia. Mitt namn är Lina Ankargren och jag är utvecklingschef på Scania, ansvarig för laddning av elektriska bilar, det och det termodynamiska systemet på elbilar. Och jag säger termodynamiska systemet och inte kylsystemet, för det är helt annorlunda på en elektrisk bil. Det är inte bara drivlinan som ska kylas, hytten som ska hållas varm, utan det är batterier och det är ett helt elektriskt laddsystem som också behöver tempereras. Så det är jättespännande teknik i våra nya fordon. Och med mig på scen här har jag min kollega David. Vem är du? David Holm heter jag och jag är ansvarig för Scanias utveckling av självkörande fordon. Och inte bara själva fordonet utan också de system som behövs runt omkring för att det här ska fungera. När man inte har en förare ombord, då behöver man styra uppdraget vart bilen ska åka, när den ska lasta och lossa maskiner runt omkring. Och det jobbar vi med och på självkörande bilar på Scania. Mm. Spännande. Och vad ska vi prata om idag? Hur vi blir säkrare, effektivare och mer hållbara i transportsystemet, eller hur? Ja, spännande. Och det vill vi bli. Som kanske några av er vet eller har sett, så Scania i år lanserade nu under hösten faktiskt vårt nya erbjudande inom elektrifiering. Och det är för fjärrtransport, längre transporter inom Sverige, Europa. Och då kan du köra 4,5 timme innan du har din paus på 45 minuter, den vilan du behöver ha, där du då också kan passa på att ladda. Ett jätteviktigt steg för våran omställning och samhällets omställning till hållbara transporter. Och med det här så kommer det också enormt mycket ny teknik, nya komponenter, nya kompetenser och ett nytt ekosystem som måste på plats för att det här ska ske. Det här är fantastiskt roligt och man kan väl säga att kartbilden förändras ju faktiskt också väldigt markant. Det är en bild på omställningen som vi gjorde i Södertälje av den nya batterifabriken. Nya gröna batterier med celler från Northvolt i Sverige. Och det är 18 000 kvadratmeter ny fabriksyta. Otroligt mycket ny spännande utrustning och automation. Och vi gjorde även en omställning av vår final assembly, av vår chassiline i somras. 80 miljoner euro och 900 medarbetare som har tränats om i ny teknik för elektriska fordon. Så det är en jättehäftig resa som vi har gjort, rekordsnabbt, tillsammans med väldigt många av dem som är här idag och andra leverantörer. Och det här är ju vad vi gör nu. Vad gör vi i framtiden, David? Vad händer då? Då tar jag fjärrkontrollen. Då tar du den. Ja, det är jag. Nej, men egentligen säger Lina, inom självkörande, det är egentligen ert fel att vi jobbar med självkörande till stor del. Jag kan berätta om en av våra första partners på självkörande fordon. Det är en stor gruvföretag i västra Australien. De kom inte till oss och bad om en robotlösning eller självkörande fordon. De kom till oss och bad om hjälp oss bli mer hållbara i vår gruvverksamhet. Vi har en gigantisk solcellsanläggning och en massa sol. Men vi kan inte ladda våra gigantiska gula gruvmaskiner. För de kräver för stor effekt och de har för stora batteripack. Och vi får ett gigantiskt bortfall i produktionskapaciteten när vi laddar de här. Vi behöver mindre fordon i storleken
så vi kan hålla på att ladda kontinuerligt. Men om vi ska ha in 100 fordon istället för 10, då har vi inte råd med chaufförer. Det finns inte ens så många chaufförer att uppbåda i närheten av gruvan som ligger ganska isolerat. Utan vi behöver ersätta föraren. Så här kan man klockrent säga att det företags hållbarhetsresa börjar med att man måste ta ut föraren ur hytten för att kunna elektrifiera. Jag är ju ingenjör. Jag tycker det är skitroligt med teknik. Jag tycker det är superspännande med robotar och AI. Men till syvende och sist så spelar det ingen roll hur spännande det är med självkörande fordon. Anledningen till att vi gör det ser ni på skärmen bakom mig. Vi behöver få ner kostnaden i människoliv och maskinpark i transportsystemet. Det är inte acceptabelt att ha de förlusterna vi har i transportsystemet. Varken mänskligt lidande eller pengar. Vi behöver få ner emissionerna, precis som gruvföretaget jag berättar om. De har tillgång till solelen, de har tillgång till sina anläggningar, men de har inte tekniken på plats för att göra det. Och sist men inte minst, vi vill få bort slöseri i systemet. En lastbilspark hos en åkare är en otroligt dyr investering. Att den står still halva dygnet är ju helt oacceptabelt. Att ha ett fordon som kostar över 1 miljon kronor står still halva dygnet, det är ju ganska dålig avkastning på kapitalet. Har du ett förarlöst system så kan du få avkastning dygnet runt. Och då tänker ni så här, ja men David, vi har hört ganska många gånger att självkörande kommer, men vi har inte riktigt sett det än. Och några av er kanske kör bilar som hävdar att de är självkörande, och så kör ni dem, så tänker ni, ja, fast det var ju inte riktigt så bra. Det upplevde jag och Lina, vi körde ner från Södertälje på morgonen. Den bilen vi kör, den hävdar man nog kanske är lite självkörande. Vi upplevde nog att den kanske inte var helt självkörande några gånger. Den bromsade lite så här. Jag anklagade dig för att vara en dålig förare och så insåg jag att nej, men det är datorerna i bilen som sabbar körningen. Varför tror vi att det här händer nu då? Jo, ibland pratar man om begreppet the perfect storm. När ett gäng parametrar kommer samman samtidigt i tiden och tillsammans skapar de något som är större och bättre än vad de skulle kunna göra på egen hand. Och rent tekniskt, om ni står ut med tekniken av minuter, så rent tekniskt så är vi vid the perfect storm moment i självkörande teknik. Och det beror på de 5 symbolerna jag har här över. Det är inte en rebus, utan det är mitt försök att göra en snygg slide. Det beror på att compute-hårdvaran, alltså beräkningshårdvaran, har nått en nivå där den är tillräckligt kraftfull för att köra det som för några dagar sedan hade varit superdatorberäkningar in i en lastbilshytt. Det hade inte varit möjligt för 5 år sedan, men idag så har vi en helt annan beräkningsprestanda. Det går att i realtid räkna ut vad människor och bilar runt omkring det håller på med. Det beror på att vi har nätverksuppkoppling på de stora vägarna i Europa och i fordonen med 5G-uppkoppling som gör att vi i realtid kan ta över och styra ett fordon om det behövs. Vi kan se allt som händer runt om fordonet och skicka kommandon i realtid för att styra om det hänt en olycka eller om någonting har gått sönder. Ikon nummer 3, det handlar om simuleringsteknik. För att kunna testa ett självkörande system så kan vi inte skicka ut 100 eller tusentals bilar på vägen som ska köra miljontals mil. Alltså det tar en enorm tid och kostar enormt mycket pengar. Det här bygger på att vi i datorer kan simulera. Vi kan spela in data ute på vägarna. Vi kan simulera och återsimulera i datorerna. Vad händer om vi gör så här? Vad händer om vi gör det där? Och på så sätt se till att våra system är tillräckligt mogna när vi också skickar ut dem för provning. Det handlar om artificiell intelligens. Några av er hade kanske tänkt att artificiell intelligens är det första som David kommer nämna som en enabler för autonomous. Men det är bara en av de 5 stora faktorerna. Autonomous, eller artificiell intelligens, maskinlärning, deep learning, kärt barn har många namn. Men det hjälper oss att identifiera vad vi ser ute på vägen. Det går inte att skriva, om det ser ut så här så är det en katt. Om det ser ut så där så är det en hund. Jag menar, det är svårt. Om ni skulle få frågan, beskriv för en dator skillnaden mellan en katt och en hund. Det är jättesvårt att beskriva det med några enkla regler. Men med AI och maskininlärning kan vi bara mata på bilder och så kan vi successivt lära systemet. Så här ser en katt ut, så här ser en hund ut. Och vänligen, kör inte på någon av dem. Och den sista, det handlar om sensorerna. Det handlar om det vi stoppar på fordonet för att se omvärlden i form av radar, kamera, LiDAR som skapar den här omvärldsbilden, oavsett om det är dimma eller regn eller mörkt eller kanske snörök. Ja, men bra, tänker ni. Då är ju det här nästan klart.
Ja, men jag tänker ändå visa en graf. Och nu så här, jag har visat den här på några andra ställen. Och alla som jobbar med communication säger bara, David, var inte en sån ingenjör. Du får inte visa grafer. Människor vill inte se grafer. Men vi gör det ändå. Och jag har bara en. Det här är en S-kurva. Jag gillar att prata om S-kurvor. S-kurvor för mig är ett sätt att beskriva hur en teknologi utvecklas. Hur den uppstår, hur den mognar, hur den sen ersätts av något annat och dör. Och det kan handla om marknadsvolymer, det kan handla om hur mycket pengar man tjänar. Att i början tjänar man jättelite, sen tjänar man mer och på slutet tjänar man ingenting. Och då ångrar man att man inte hade bytt ut den här tekniken tidigare. Och det handlar om hur man bygger kunskap. Och jag brukar göra det jätteenkelt för mig och tänka att det finns några faser. Och ni har säkert gått igenom dem. Någon kommer, man läser om en ny teknik i tidningen och tänker man, okej. Fast det här kommer ju inte hända. Självkörande David, okej, nej, det kommer inte hända. Det är den första fasen. Det är då man lever lite i förnekelse. Det är då man kanske egentligen skulle ha investerat. Men jag var i alla fall inte tillräckligt smart för att göra det. Nästa fas, det är den när man ser att tekniken börjar ta fart. Företag börjar nappa kunder. De första early adopters börjar nappa. Vi vill ha en självkörande bil till vår gruva. För då kan Linas batteriteknik fungera för oss och våra solceller. Den vill vi ha. Och då är den här fasen, yay, we're gonna be really, really rich. Och det är då alla investerare flockas och det blir en startup. Och men ni har hört det där. Sen blir det lite mer perfektion. Man läser tekniken, kunderna klagar inte, saker funkar. Man är ganska stolt. Då är man lite så här Scania, va? Vi har en jättebra dieseldrivlina. Jag och Lina, vi kan ju driva lite med våra dieselkompisar. Jag hoppas inte det är några Scania dieselkompisar här idag. Liksom, de är jättenöjda. Scania har världens bästa dieseldrivlina. Nu har jag lite betalt för att säga det, men det är fortfarande sant. Men i det ögonblick får man ju se upp att man inte blir fat and happy. Det är då man börjar nå liksom the level of perfection. Problemet är att då också dina konkurrenter börjat nå level of perfection. Och uppstickarna, de som just var, yay, we're gonna be rich. De kommer vara där och nafsa dig i hälarna. Och det är då, när de börjar bli tillräckligt bra, det är då vi som är fat and happy säger, oh my god, we are all doomed. Och då vill det till att man hoppar över på nästa teknikfas. Vad vill jag säga med den här kurvan förutom att jag tycker det är roligt med grafer? Jo, det är att ingenstans går de här kurvorna så snabbt som i vår värld, Lina. Och det kan, om du tar en emissionsnivå på en dieselmotor, men det kan vara 15 år mellan att tekniken föds till att den ersätts av något annat. Men en sensor på Autonomous, den är död 24 månader efter att den föddes. Och det här ställer helt andra krav på oss som en gammal tillverkare. Om vi ska vara med i matchen och skapa rätt kundvärde även framåt. Har du likadant på din sida? Ja, men jag har det. Och precis som du såg i början, vi har elektriska fordon ute för fjärrtransport. Men det som måste ske, och det som måste ske snabbt, det är ju en infrastruktur för laddning. Och just partnerskap och samarbete för att det här ska hända är så otroligt viktigt. Det här ligger långt utanför fordonet att göra. Och det krävs också att vi samlar oss för att det här ska hända. Vi behöver kunder som behöver ha hjälp att bygga depåer med rätt teknik anpassat för deras fordonflotta. Det kommer komma nya laddprestanda steg inom laddning och det behöver fram komponenter som är anpassade för automotive. Det finns inte idag. Och det här sker parallellt och vi behöver ha rätt typer av leverantörer som gör den här resan tillsammans med oss. Vi har några bra exempel som pågår just nu. Som jag vurmar jättemycket för. Och ett sådant exempel är ett samarbete som vi har med ABB just nu. Nästa laddprestanda steg inom elektriska bilar heter MCS, Megawatt Charging System. Och då pratar vi 1 megawatts laddning och högre. Och det är ett otroligt viktigt steg för att vi ska kunna göra omställningen fullt ut. Vi startade ett samarbete med ABB för några år sedan mot en standard som ännu inte satt. Den här standarden sätts 2025. Och det krävs ganska mycket will att gå in och faktiskt ta fram den här tekniken, prova sig fram, hitta rätt typ av komponenter och lägga ner den tiden och energin fast vi vet att men det kanske ändrar sig. Och det ändrar sig också. Naturligtvis så är det här för oss också ett sätt att kunna kliva in och påverka.
hur vill vi att kommunikationsgren City ska se ut? Hur vill vi kunna säkerställa att våra laddsessioner på fordonet inte blir avbrutna så att kunden kommer till en oladdad bil? Så det är en enorm lärokurva som vi gör tillsammans med många leverantörer idag. Och här ser vi faktiskt en megawatt charging laddstation tillsammans med vår vd Christian Levin, tillsammans med ABBs vd Björn då. Så det är jättekul att faktiskt också kunna prova och se att vi kan göra det här nu. Vi kan visa våra kunder och även leverantörer som bygger depåer att det här finns, det kommer och kan pusha för det här på det viset. Så det är jättespännande. Väldigt mycket intressant som händer. För mig är nog nyckelfaktorn samarbete. Det är solklart, speciellt när vi pratar om elektriska bilar. Det går inte att göra det här ensam. Vi kan bara göra den här omställningen tillsammans. Det är nog mitt huvudbudskap idag. Vart tar du med dig, David? Nej, det är ju samma sak. Jag är inne på precis din linje. Hur får vi till ett, i det här fallet, gruvfordon i västra Australien? Alltså, ett företag som Scania grejar inte det som själv. Vi är liksom beroende av att bygga partnerskap, ekosystem med underleverantörer och partners för att få det här att hända. Och nu gör jag tydligen för att jag tänkte visa en graf till. Men det är samma graf, men med mindre text. Ja, men det som händer det är ju att vi måste vara jäkligt snabba. Vi måste vara duktiga på att växla de här kurvorna. Vi måste hoppa över till nya tekniker och teknologiområden när de dyker upp. Oavsett om det handlar om charging och batterier och elmotorer. Eller om det handlar om självkörande bilar, datorer och sensorer. Men vi grejer inte det här själv. 45 000 pers på Scania räcker inte, utan vi behöver multiplicera den styrkan med den styrka som finns ute hos våra partners och våra underleverantörer för att bli riktigt, riktigt snabba. Och det som händer när man måste byta kurva snabbt, det är att vi går i produktion med någonting, men samma dag som vi går i produktion med någonting så måste vi börja utveckla nästa generation. Och kanske vet vi inte exakt hur den kommer se ut. Och det kommer ställa lite krav på hur vi jobbar ihop. Det kommer krävas mycket mer trust. Det kommer vara svårt att gå till en partner och säga här är kontraktet. Leverera exakt det här om 3 år. Mm. För om 3 år ser tekniken annorlunda ut. Och den som försöker leverera exakt enligt sånt kontrakt kommer förlora. Utan här kommer det handla om att bygga relationer på gammalt hederligt sätt. Lita på varandra och jobba ihop mot gemensamma mål. Och det tror jag. Ska vi klara att surfa vågen av S-kurvor så att vi alltid är relevant och skapar bästa möjliga kundnytta. Då tror jag att vi behöver bygga de här starka partnerskapen och gå framåt tillsammans. Bra. Bra. Tack. Jag tror vi stannar där, va? Ja, jag tror det. Det räcker. Välkommen till scen. Ja, tack så mycket. Ja, väldigt intressant att höra. Stora utmaningar. Inte bara på er utan också på era underleverantörer. Verkligen. Vad tänker ni att tillverkningsindustrin och underleverantörerna som är här ska ta med sig från det här föredraget? Men just anamma det nya sättet att arbeta, att vi kommer inte kunna vänta på att vi har ett fryst underlag innan vi väljer att ta första verktygsinvesteringen. Då blir vi alldeles för långsamma. Ja. Så att vi behöver jobba så mycket närmare, vi behöver ses, vi behöver jobba i mycket kortare sprintar och som sagt va, vi behöver lära oss att förstå tillsammans. Men det är väldigt annorlunda arbetssätt som krävs, speciellt inom de här två teknikerna. När ni för de här dialogerna med era underleverantörer, känner ni att ni får gehör för de här nya sätten att tänka? Ja, men jag tycker det är absolut inom mitt område. Jag skulle till och med gå så långt som att säga att de flesta tycker till och med att det här är ett roligare sätt att jobba på. Mm. Att utveckla något tillsammans, att ha lite mer, börja mer från ett vitt papper än att få något färdigt framdukat eller efterfrågat. Så ja, jag tycker det är framförallt positivt. Mm. Det är ju lite så att de här frågorna skapar ju också energi och engagemang. Ja. Vi växer ju naturligtvis och det är många som söker sig till oss. Unga ingenjörer, personer som vill lära sig någonting nytt. Och det är lite den typen av trend hos våra leverantörer också. Att det här är ju jätteroligt att få en resa att få vara med på. Ja, väldigt hoppfullt och spännande. Tack för detta goda föredrag. En varm applåd till Scania. Tack Lina och tack David. Gnistrande.
Bra jobbat. Nu är nästa punkt här på stora scen 15.00. Kriminalitet och säkerhet. Hur man skyddar sitt företag med Joakim Kärvestad, universitetslektor i datakunskap. Välkomna tillbaka då.